Bip. Mad. Kom igen nu. Ja. Max attack. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! 80, vänster 4, 80, vänster 4 plus 30, höger 4, halvlång 50, höger 4, halvlång 50, vänster 4 minus halvlång 80, höger 4 över krön, stolpe ytter till vänster 4 minus över krön 80. Vänster 4 plus, över lång kröv vid hus 40, höger 3 minus, höger 3 minus, till höger 3 plus över kröv, höger 3 plus över kröv, till vänster 4 över kröv 60, vänster 5 plus, halvlång över kröv 50, vänster 3 80. Vänster 3, 80. Krön till vänster 2 plus 80. Vänster 2 plus 80. Krön 40. Höger 4 plus till krön 50. Höger 3 minus sten in och 50. Här höger 3 minus. Vänster 4 minus. Öppna av krön i höger 4 minus 40. Vänster 4 50. Höger 5 minus över krön till vänster 2 plus. Varning där framme, hinder, håll höger till höger 3 halvlång. Hinder, håll höger till höger 3 halvlång. Vänster 3 halvlång. Nyper något över krön. Nyper något över krön, 50. Höger 4 halvlång över krön. Nyper 2 över krön vid hus, 80. Nyper 2 över krön vid hus. Krön i höger 4 plus 30, vänster 2 halvlång. Yeah. Vänster 2 halvlång. I höger 3 plus över krön. Sten inom. Vänster 3 minus. Avstift. Sen där framme har vi höger 5 minus över litet krön 60. Vänster 5 minus över krön 50. Höger 5 minus. Till vänster 4 minus över litet krön 50, öppen vänster 1. Vänster 1 här, till krön. I höger 2 minus 60, krön i höger 2 minus 60. Vänster 3 plus över litet krön 300. Långt krön i höger 3 minus 80. Där framme, långt krön i höger 3 minus 80. Vänster 4 halvlång, nyper 3 halvlång över krön 150. Nyper 3 över krön 150. Ja. Krön i höger 3 plus 40. Vänster 3 minus över 3 plus. Vänster 3 minus över krön, håll in 30. Höger 2. Höger 2. Halvlång. Sten in och. Vänster 4 över krön. Vänster 4 över krön 60 här. Långt krön i vänster 4 minus 60. Långt krön 40, vänster 6 över krön 50. Höger 4 minus, öppna över krön 30. Öppna över krön och tar upp det. Höger 4 minus över krön, krönstein ytter. I vänster 4 minus till höger 3 minus 30. Vänster 2. Höger 4 plus 50, höger 4 minus. Vänster 3 plus här framme, vänster 3 plus. Höger 3 minus 40, vänster 4 minus över krön. Vänster till höger 2. Höger 2. Öppnar lång. Vänster 3 halvlång 60. Vänster 3 minus 50. Höger 3 minus 30. Höger 3 minus här framme. Vänster 3 minus halvlång 60. Halvlång 60. Sten i spår 40. Krön håll vänster i osynlig höger 2. Krön håll vänster i osynlig höger 2 minus. Lucka 60. Vänster 4 minus över krön. Nyper något 40. Höger 5 40. Vänster 4
4 minus 40. Höger 4 lång över trött 60. Vänster 4 minus halvdott till höger 4 plus. Till vänster 330. Höger 3 minus. Höger 4 plus till vänster 3 halvlång, ny på något, 80. Höger 4, 60. Vänster 5 minus har lite tönning, höger 4 plus till vänster 5 har lyft 50 nu. Vänster 4 till höger 3 halvlång, 60. Höger 3 halvlång. Vänster 4 plus har lite tönning, 80. Vänster 2 plus i vägskäl till höger 3 minus. Ja! Vänster 3 har krön, vänster 3 plus har krön i höger 4. I höger 4, krön förbi vägskäl till vänster 2. 100, höger 3, lång ny på 2, hinder inom. Ny på 2, hinder inom. Varning vänster 3 minus, öppnar över bro. Ja då! Vänster 3 minus, öppnar över bro 60. Vänster 4 över krön 50. Vänster 3 plus halvlång 30. Höger 2 plus 50. Vänster 3 plus 30. Höger 2 plus 50. Höger 2 plus här. Höger 3 minus över krön i. Vänster 2 plus öppnar i vägskäl halvlång 50. Höger 4 minus 80. Öppen vänster 1 i vägskäl sten ytter. Sten ytter här. Öppen vänster 1. Till höger 4 plus 30, vänster 2, 30, långt krön 40. Vänster 6 över krön 40, krön till vänster 3 minus. Till krön 40. Höger 2 minus, krön 40, höger 2 minus, ny på något över krön 12 ytter. Ja, till vänster 4 minus, vänster 3 minus, till höger 5 plus, låg ny på 4 minus över krön 80. Höger 5 minus av krön vid M7 ner 60. Vänster 2 halv lång dik ytter. Till höger 2 plus 30. Varning vänster 3 minus. Krön över bro trång till höger 3 minus. Så vänster 4 över krön 30. Vänster 4 över krön till höger 2 minus vägskäl. Höger 4 minus 80. Vänster 6 40. Höger 3 minus 50 här framme, höger 3 minus 50. Höger 5 plus 40, vänster 4 80. Höger 4 60, vänster 3 plus håll in 80. Håll in. Höger 4 halvlång 40, vänster 2 plus långt öppnar 80. Långt öppnar 80. Höger 4 plus halvlång, hinder inom till kort vänster 4 30, osynlig höger 2. Kort vänster 4, osynlig höger 2, halvlång. Nu ska vänster 3 minus här framme. Över krön öppnar lång 80, höger 3 halvlång 40, vänster 2 halvlång till höger 2 minus 40. Höger 2 minus, ny på öppen 1 i vägskäl, och ny på öppen 1 här. Ja, krön i höger 2 minus, höger 2 minus. Vänster 2 halvlång, 40. Höger 2 plus över krön i vänster 2 halvlång. Höger 2 plus över krön i vänster 2 halvlång, mål 60. Varning, höger 2 plus halvlång över bro. I don't know.